Wow, det är fredag och det är den 11 december 2020 och nu har jag gjort provet i psykologi också. 45 minuter. Ja, jag hade 2 timmar på mig. Men ja, jag tror det gick ganska bra. Jag kände igen väldigt mycket av det jag skrev och sådär. Men det är alltid så när man får provdelar så är det ju inte exakt så som man tror att det ska vara. Så jag blev ju lite chockad först i början när jag fick pappret och skulle... Jag får ju formulera om grejerna jag har i huvudet liksom. Men det gick bra. Ja, jag kände att det funkade. Ja, och igår så var jag på en utbildning som ingår i... Ja, i det här vikariejobbet som jag jobbar på nu inom korttidsboenden för barn och ungdomar med funktionsnedsättningar. Så då gick jag covid-19-utbildningen då. Så fick jag ha skyddsutrustning, munskydd, visir, allt sånt fick vi öva på. Och, sen så skulle vi visa våra händer. Det var ett moment vi inte hade en aning om, så helt plötsligt släcker han ner, vi får gå ut i en lokal, han släcker ner och sen tar han fram en sån här lampa. Och så säger han bara, varsågoda, ställ er i kö. Och så fick man ställa sig och visa sina händer så här. Och jag lovar, det här är inte för att skryta, men jag lovar, av 14 stycken så var jag den enda som inte behövde gå och tvätta händerna igen. Nej, för jag hade inga gula fläckar. Jag vet inte hur, hur jag lyckats eller någonting, men ja, jag är väl ganska duktig på att tvätta händer med andra ord. Jag har lärt mig hur man gör. Man tvättar liksom hela och tummar och allt så här. Så att, ja, jag blev lite stolt över mig själv, men jag sa ju ingenting. Och man får ingen extra guldstjärna eller någonting sånt. Men det kändes ju nice att, alla andra fick gå och tvätta sina händer faktiskt, men inte jag. Men nu om det, skitsamma, jag är glad och nöjd. Jag ska gå... iväg och äta lite med några vänner faktiskt bara. Ja, och jag håller distans, jag kämpar och jag gör allt som man ska göra. Det gör vi väl alla, hoppas jag. Men för det så behöver man inte sluta leva. Och jag använder min inhalator. Jag ska på ett möte, eller till alltså min läkare och kolla upp. För jag har haft symptom i över ett halvår nu. Så därför är det viktigt att jag sköter mig. Ja, och kollar upp lite grann i halsen och sådär och vet hur jag mår. Så var det med det. Ja, trevlig helg på er. Jag är väldigt glad. Jag är klar liksom. Nu väntar bara besked i jul här och får reda på om de andra 3 kurserna, om jag kommer med på dem och sådär. Ja, att plugga är inte så himla dumt. Jag tycker det är rätt roligt faktiskt. Bara plugga, skriva och sådär. Det kändes skönt. Ja, alla saker jag har lämnat in har jag i alla fall fått godkänt på, så det är väldigt skönt. Så nu väntar bara betyget. Puss och kram och ha det bra!